Och välkomna till Minecraft! Idag ska vi bygga adventsljusstake! Ja! Ser ni vad het jag brinner? Vad det var väldigt juligt där. Luktar skinka. Fan, var det inte nygrillerad jul. Skinka. Apropå det, vi skulle kunna ha snö under oss. Åh! Oh, du kommer med idéer här. Ja, så att det blir lite juligt. För det är ändå... När den här videon släpps, vet jag inte vad det är för datum. Nu ska vi kolla. Det är den 17:e. Den 17:e har ju varit Lucia ju för fan. Ja visst. Jag tänker att om den är 3. Julen är här. Här. Ja, men det blir bra. Tre bred. Julen är här. Kommer det julstämning nu? Ja, jag känner julen. Ja. Du känner julen. Underbar, du gjorde en vit, ja. Jag tänkte att den skulle vara röd. Och ja, sen, just det. Jag tog ju fram rött. Ja, precis. Och du kör kvarts, en gammal klassiker. Ja, ja, precis. Om vi gör så där. Och sen kommer ljuset där. Och så nästa platta där, kanske? Ja. Vad lite det blev. Tar upp en till. Så här. Och sen är det inte bättre med konkret som ljus? Är det där konkret? Ja. Ja, men, jo, absolut. Höbal sa vi ju, så det skulle ryka jättehögt, men det kanske inte går. Om man, jo, men man sätter en höbal där bara. Och så. Ja. Ja, visst. Jo, nu börjar jag ryka. Du börjar ryka som fan här. Hur många såna här lager är det? Är det olika eller är det alltid lika många? Jag ska se hur många... På den ljusstaken som jag ser på nu så är det 7 ljus. Det går upp 3 stycken på trappen, sen är det till toppen. Ja, ja, absolut. Så det blir tredje. Sånt, ja, det tycker jag. Vi bygger ut ganska mycket här med snö då. Mm. Så 3 och sen går det ner i här igen. Det här kommer bli jättefin värld sen. Ja, det tror jag med. Det ska bli faktiskt ganska roligt att se om liksom, när vi har gjort många videor här, hur det ser ut och vad det finns här. Ja, visst. Titta, det här blir... Fan, det ser bra ut redan nu. Det ser bra ut. Ja, ja, det tycker jag. I like to think so. Upp en ljusstake där. Och sätter lite skit på den. Och så ner en till här. Nej, men gud, vilken julstämning jag kom in i nu. Ja. Kan man tänka sig. Ja, det kan man göra. Ja, det kan man göra faktiskt. Oj, nu har jag gjort... Har jag gjort? Rätt. Nej, det ska gå bort. Ja, precis. Så. Nu är det bra, ja. Precis. Och sen där runt. Snyggt! Hur känner vi för det här? Det här är ju skitsnygg. Jättebra ju. Kolla, ser du vad högt det ryker? Det blir fan skitbra! Alltså, det kommer... Ska vi ta en elsladd här också? Ja! Redstone. Ja. Om vi häller vatten på den här så kommer den slockna ju. Ja. Och det hur tänder man igång då sen? Är det flint en stil eller? Det går inte. Får du göra ny. Nämä! Det kan man icke. Det var snyggt när det var sådär faktiskt. Ja, visst känns den lite mer hållbar. Ja, och så tar vi en slabb. Här. Ja, det kan vi göra. Ja, ja. Då kan vi köra slab här med. Ja, just det. Liten underton. Mm. Av hållbarhet. Nej, helt block ska det vara. Kvarts. Den här måste nästan gå ner helt också. Så där. Block of kvarts. Så. Ja. Noise! Titta här. Det är ju riktigt, riktigt fläskig ljusstake. Fläskus. Det är snudd på att jag skulle vilja kalla det för en candelabra. Ja. Går du göra någonting för att bara smuda av här uppe också? Nej, jag tror inte. Nej, det. Jag skulle vilja ha till hänga lite typ, jag skulle vilja ha ut lite bärbuskar skulle jag vilja ha här och jag skulle vilja ha lite ja, och det är skitbra. Lite vad skulle vi ta mer? Typ löv på något sätt. Ja, jag tänker mig tomtar och grejer. Alltså, precis som du säger, det blir ju mossa liksom, den här. Om man har den i... Jag skickar en bild på Discord. Jag vet inte om ni kommer se så mycket.
Skicka! Skicka då! Ser du det som... Ja, ah, du tänker så, ja. Ja. Nu har vi ju satt den på marken, men... Vi hinner göra en sån också. Ja. Kan vi göra. Man kan inte ha bärbuskar på snön. Nej, det måste vara på jord. Nej, gräs. Bra. Gräs, ja. Vad heter de? Carpet. Green. Green! Carpet. Ja, green carpet, ja. Jag tänker... Nej! Inte regn! Inte regn, det vill vi inte ha! Weather clear 1000. Jag tänker såna här... vad heter de? Ljusmanschetter? Manschetter? Vad heter de? Jag vet inte vad du menar. Sån här som man har runt ljusen. Längst ner. Ja, nu vet jag vad du menar. Det där blir snyggt. Det där ser också ut som mossa. Ja, det blir lite ljuvligt när det är grönt. Ja. Ska vi dra upp en sån där annan? Men den får vi nästan göra i kvarts om vi ska ha lite avrundningar och så. Ja, just det. Den är lite enklare att göra kanske. Den. Ja, det tror jag. Som en trappa för att det har liksom... En sån där riktig ljusstake. Ja, vi... Adventsljusstake som är med stearinljus. Ja, precis. Det där är ju... Nu var det ju visserligen riktiga ljus där också, men... Ja, det blev det. Där, den här smooth quartz. Den blir nog bra. Och den blir inte såna... vad heter det? Det blir inte ränder emellan. Då tänkte du ju en bricka då, eller? Ett bord. En sån, det här är ju själva... Det här är ju själva den här. Den som ljusen sitter i. Ja. Ljuslådan. Den här behöver vara tre invändigt om vi ska få plats med några grönska där i. För jag tänker, med, är det blockljus vi tänker på nu? Eller är det långa ljus? För om man gör blockljus skulle man kunna göra så här stora. Ja, det där är själva ljuset tänker du? Ja, eller om man gör det... en hög går ju också. För då blir det ju så här liksom. Ja, precis. Nej, men vi kan göra den 3x3 kan vi göra. Ja. Om vi gör ett ljus så här, så. Och då går den här utanför här, så där. Så, vad har du för någonting? Det här är vit kvarts, eller vad säger jag? Sånt, concrete. Då har för den hade ingen textur på sig. Ja, nej, precis. Då kör jag upp väggen här. Är det där det kortaste ljuset eller längsta ljuset? Vi får testa oss fram. Jag tror det här blir högt, så det blir det högsta. Ja, jag tänker så här. Vet hur... Ska vi ha tre emellan också då? Ja, det kan vi ha. Tre. En, två, tre. Blir inte det för brett? Jag vet inte. Jag tänker... Nej, det tror jag inte. All right. En, två, tre. Då drar jag upp den typ dit. Blir bra. Och så en, två, tre. Så här. Titta, det här blir ju jättejulstämning. Ja, det blir jättejulstämning. Ja, om ni inte har varit med om jättejulstämning förut, då är ni med om det nu. Ja, då kan ni komma på mysteriet på Greveholm. Ja, det är juligt. Oj. Ska vi ha en liten plupp där uppe? Då tänker man en sån här endrod. Som själva... Det gnistrar lite. Så! Fan vad snyggt! Ja! Kan man sätta en fackla på en rodden? Ah! Kanske inte går, jag vet inte. Jo. Det kunde man. Ska vi höja upp de här rackarna lite också då? Så jävla snyggt. Hur mycket har du stegat? Två block. Ja. Hur hög blir den här rackaren då? Ja, men vi kan göra den här så. Så vi drar ner den. Det behöver inte vara exakt två, så vi tar. Och så blir den här. Där, så där. Gör en liten läpp här. Ja. Because why not, tänker jag. Så. Och sen, om vi tar... Den här skulle ju vara mossa i, så vi tar gräs här, ja, tänker jag. Exakt, om vi skulle ta gräs ett steg ner och sen mossa upp, eller löv uppe på då. Ah, löv, okej. Okay. Ta bort den här lilla wanden, för då blir det liksom grönt på grönt. Ja. Kanske blir nice. Kör klart den här lilla läppen. Lilla läppen.
Varför är läpen syk? Syk! Han sagnar en kvinna där icke är kall. Oj. Det är ju... men det är ju de där chillinggänget tror jag. Jaha! Varför är Åke syk? Han sagnar en kvinna där icke är kall. Den har jag missat. Ja. Vad effektiva vi är. Ja, vi är jättesnabba. Vad vi ska bygga det här som bara brrrr. Det är som alltså, vi... väloljad maskin. Så jävla många års erfarenhet i det här spelet. Man ser ju vad det är för någonting. Det är jättesnyggt tycker jag. Ja. Ja, ja. En krans. En krans. En skepparkrans. En skepparkrans blir det. Ja, vi kan kalla den för Frans. Ja, Frans. En skepparkrans. Skepparkransen för... Frans. Titta! Jättebra! Nice! Man kunna... Jo, ja. Jag har en idé här också. Vänta, jag ska nog kunna fixa något snyggt här. Om man gör sådär. Jaha! Du gjorde så, ja! Kolla här då. Kolla här då. Nej, swampisar! Ser du? Det här är så jävla snyggt alltså. Titta vad ljuvligt det blev här. Superjulstämning. Det här är ju helt underbart bra. Ja, det är så snyggt så att jag bara vill äta upp det. Ja, jag är hungrig. Det var allt för idag. Tack för att ni har tittat. Ni får jättegärna lämna en liten tumme upp och så kan ni få prenumerera också om ni inte redan gör det. Så kommer vi att höras imorgon! Hello! Hello!